Up, go!
Bene, kod takt dan. Lo je voor de hond. Nee, kod de helft. Nee. Langs je. Voor de hond. Ja, oké. Fuck me, voor de voet. Finish.
Hey!
bara med orden. Vad var domaren när jag skulle ner? Vad var domaren när jag skulle ner på fjärde?
Alvor, þetta er 5. Ég er fyrsta. Hæ.